I Sverige så använder, nu är det grundkurs nu. I Sverige använder vi TYS-systemet. Vad det innebär, kan man säga, basen är 10, kan man säga också. Och vi har 10 siffror. Och då kan man kombinera alla dessa siffror, så kan man komma till oändligt många tal. Och det finns som heter värde, platsvärde hela tiden i när vi pratar om tal. Till exempel femman där har en tal, tiotal. Alltså om jag läser den här så säger jag 90. Så har man 10 där, 90. Och den här läser jag 100. Så det var därför det blev hundratal. Och där läser jag 8. Ibland så det är mindre än 0 också. Inte bara mindre än 1. Det är inte bara 0 här. Så har man ibland öre om man pratar om pengar. Särskilt sådana stora pengar så pratar man ibland. Man kan räkna ibland också med öre. Till exempel aktie eller ränta. Så man måste räkna med många, många, många öre. Många, många decimaler. Så att det blir lite mer exakt. Det första där är tiondel. Det betyder att jag har dividerat med 10 där. Den andra platsen, alltså på väg till höger då, den heter hundradel. Så det betyder att man kan dela den här med 100. Och den tredje är tusendel. Man kan dela allihopa. Och så kan jag läsa den här nu då. 63 tusendelar kan jag läsa den här. Eller andra läser kanske den 0, 8195,063. Det här ordet decimaler har många elever problem med. Det här är hur många stycken och hur många siffror som finns i efter decimaltecknet då, eller höger om decimaltecknet. Okay? I Sverige så använder vi kommatecken för att skilja heltalen från decimalerna.